När minskar volymen snabbast? Och det är ju när vi har det största negativa värdet på hastigheten. Och eftersom vi har hastigheten på y-axeln här så ska vi alltså hitta de punkter som befinner sig längst ner. Och då har vi det här området på samma sätt som när vi hade positiv hastighet här uppe. Så mellan punkterna H och I. Svar. Mellan punkterna H till I.